Čau. Ja. Där nere ligger generatorn. Här är vattpumpen. Nedanför den sitter vevaxeln. Där ser man lite grann av den. Och här har vi AC-pumpen där nere. Ja, en remsträckare ska sitta där också. Det är två remmar på den här Suzuki'n. Det som är då, det är den här bakgrundsbilden. Motorn har avgett ljud när den var kall. Ett skrikande ljud, precis som en fläktrem. Bilägaren åkte in till märkesverkstad. De har bytt remmarna. De har inte fått lös generatorn. Och spännaren här uppe, den ska sitta här. Den har inte fungerat. Den har varit dragen i botten totalt. Så de har kränkt på remmen. Mest tror jag att de har tagit fel rem också. För det skiljer 2 centimeter på inställningen mot för nu. Och ändå var han så tajt så att jag kunde knappt röra han. Och vad de har gjort då är att de har skadat remskivan där nere. Så det fick jag slipa till lite grann. Sen har då även den främre sträckan här inte funkat. Den sitter där. Och det hjulet är här. Så det här ska jag ta bort kapslingen på lagret, tätringen, och trycka in nytt fett innan jag monterar tillbaka och slipa av den här ytan här. För det finns märken i sträckan på att den här har legat på. Men det var inte det som var felet. Utan felet att det skrek trots nya remmar, trots gamla remmar. Det var ju för att det fanns ett vertikalt glapp i generatorn. Ett axialt spel kan det finnas. Men inte ett vertikalt, för då är det ju någonting som inte är rätt med lagren. Så att ni som har en Suzuki SF4, om jag inte missminner mig, kan ni ju titta på den här då, så får man ju se hur roligt det är. Man går in den där vägen och bråkar. Så nu ska vi plocka bort den här generatorn. Han sitter med en M6 där nere i elkabeln. Och där fick jag min kyss igår, för jag hade glömt att ta av batteri. Dum som man är. Och sen ska vi plocka sig den där generatorn. För den där generatorn ville mekonomen ha 3000 kronor för. Skruvat.se ville ha 2 och 4. Och så vidare. Autodoc 1100. Men i och med att inga lampor har lyst, han har laddat som han ska, allting har fungerat, då tar vi och byter lagerna, om det går. En del av de där jävlarna är kapslade, så man kan inte göra vad man vill med dem. Kanske byter bryggan också på en gång. Laddregulatorn, som det heter idag. Och ja, kanske kommer undan med hälften mot Autodox-priser. Jag får se. Men det är vad jag gör idag i alla fall. Åh jävlas. Och det kommer säkert mer om det här. Ha det. Tjoo.